Lotta, hej! Hej! Vilken fin lastbil du har. Tack så mycket. Det är din egna lastbil här, va? Det är min egna. Hur känns det då? Jo, men det är overkligt. På ett bra sätt? På ett bra sätt, ja. Verkligen. Men hur länge har du jobbat med det här då? Ja, det måste bli 5 år nu till hösten. Okay. Till oktober, så det är inte så länge då. Men alltså 5, för du är egenföretagare och kör din egna bil. Ja. Men har det varit det alla de 5 åren? Nej, bara 1 år. Nu i september har jag haft denna bilen i 1 år. Okay. Och haft åkeriet i 1 år då med. Ja. Men hur kändes det då att ta steget och liksom köpa en egen bil? Jo, men jag har ju alltid varit inställd eller haft det som mål att köpa egen bil. Ja. Och, ja, så att det har ju alltid varit målet och det jag har jobbat det. För. Ja. Och sen kom rätt period i livet så jag kände att ja, men nu. Men hur mycket, för du har ett annat företag också. Ja. Hur mycket jobbar du egentligen? Ja, det blir en del timmar. Men sen jag plockade ut denna lastbilen så gör jag bara detta. Ja, jag har ju städföretag med i Borås och det har jag jobbat. Jag har ju städat på heltid till och med hela förra sommaren. Men så att det här med att driva företag är bara som inget nytt för dig? Nej, principen är ju detsamma med alla företag, sen nu gör man ju. Ja, precis. Ja, så att det. Men en lastbil är ju ändå, det är ändå en lite större investering, tänker jag. Ja, det är ju lite annat än att investera i en dammsugare till städföretaget för 4000 kronor. Den är ju mycket finare än en dammsugare. Ja, vad är det för bil vi sitter i? Den Scania R660. Nu ska vi faktiskt upp här, har vi vilket flaggan sitter här uppe. Kolla på den. Ja, vi är uppe på höjden här. Okej. Okay. Vi ska högt upp. Spännande. Ja. Det är ganska blött. Ser du flaggan där? Nu är vi ju jämtsides där med. Ja, just det. Nu har det blivit lite mindre väg i alla fall. Mm. Vi ska upp på, är det Trädevägen? Ja, vi kommer passera det vita huset som är längst upp på toppen där. Det är någon mast där ovanför också, va? Ja. Okej. Okay. Så vi ska koppla av släpet här nere så ska vi ta oss uppåt. Men omlastning säger du, vad innebär en omlastning då? En omlastning, då ställer man släpet på lämpligt ställe, kopplar av det från bilen och så åker man och hämtar ett lass med bara bilen då i skogen. Och så åker man ner till släpet och lägger på det. Ja, på släpet. Ja, och så åker man en vända till, så man är ju inne 10 vändor då. Ja. Och det är för att det egentligen är för knöligt att ta sig dit med bil och släp? Ja, det går inte att ta sig in med bil och släp. Ja, just det. Mm. För du har ju sagt det typ 3 gånger till mig idag på telefon att du ska göra en omlastning och jag säger bara okej. Okay. Ja, okej, okay, det blir nog bra. Men jag har inte fattat vad det är. Nej. Jag tänkte vi reder ut det här nu. Ja, vi lastar bilen och så åker vi ner och slänger på. Och sen får du egentligen stå och krana över det då från bilen till släpet. Just det. Ja. Ska jag hoppa ut och koppla av släpet? Mm. Alltså det ser ut att vara typ ett ganska brant berg vi ska på. Ja, vi ska väldigt på högt upp faktiskt, det ska vi. Bara gå upp hela vägen till virket. Men kan du köra upp här på vintern också? Ja, allt går. Ja. Men det brukar vara så att allt är bara lite mäckigare på vintern. Ja, jo, men det är det ju. Men kanske det hade varit att man hade grusat, att en grusbil hade varit här innan i så fall. Ja, precis. Man fattar aldrig hur brant det är på film, men det är ganska brant. Ja, men vi har inte kommit till de brantaste backarna, men det är. Och det är inte jättebred väg det här. Högt upp. Är du lite koncentrerad nu så jag inte ska ställa så mycket frågor? Ska vi prata lite om inredningen på din bil här nu? Så ja. Det är väldigt fin. Ja, men jag är nöjd. Jag är supernöjd. Men gör man sånt här själv eller får man liksom, lämnar man in det? Fasen, det har jag inte tid med eller kunskap till. Det är Konrad på Vistfälts inredningar som har gjort nu namedroppar du lite grann, men det är alltså företag som tar in bilar och just fixar inredning i lastbilar. Precis. Just det. Ja. Men vad är det som är kul med det här då? Är det just att göra sånt här och åka ut på små ställen ute i skogen? Jo, men jag tycker att det är det bästa med yrket just. Ja, att komma ut i skogen och få köra lite kran. Ja. Och just det här att du lastar ju dig själv. Ja. Du är inte beroende av någon annan som ska komma och lasta dig. Nu ska vi upp en liten brantare backe här så då behöver vi lägga i full diffen.
det syns inte på film att det är. Nej, det här är brant. Det här är brant. Ja. Jo, men det är det. Det känns att det går ner för sen med lasset. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Så här får man krypa sakta upp så att man kommer upp. Ja. Men har du låst bilen på växeln nu eller? Jag ligger på 1,6. Ja. Så här gäller det att hålla jämnt på gasen och bara lita på att den tar sig upp. Ja. Det här är jättebrant. Ja, det är det nu. Ja. Och så lutar det lite obagligt här, precis vid krönet också. Det lutar lite ner. Det är väl lite halvlurigt med fullgiffen i, men nu går det så långt så att man kan lägga ur den snabbt i så fall. Ja, precis. Ja, du behöver inte stanna för att lägga ur diffan här. Nej, den hoppar ur här nu när jag kör i den. Så, då går vi upp från den brantaste backen och det gick bra. Mm. Så det syns aldrig på film riktigt hur brant det är. Så jag tänker vi ska gå lite förväg här nu och se om någon kommer ner med ett lass. Filma det lite utifrån. Hon kranar på, det är jäkligt fort. Jag skulle flyga lite drönare, han ju typ lyfte som är hon klar. Det är en ganska brant backe. Så jag är glad att jag springer nerför och inte uppför. Jag orkar inte springa någon mer. Men nu ska hon alltså ner med det här lasset som hon har på bilen. Så ska hon krana över det på sitt släp som hon lämnar nere. För att den här vägen är, man har bedömt den för dålig. Eller för, ja, det går inte att få med sig släpet in här. Så nu har hon lastat på bilen. Ska vi ner till hennes släp. Hon ska krana över det till släpet. Och sen samma sak upp igen och hämta ett nytt lass. Men den här typen av körningar då, tycker man att de är rätt dryga, att man måste liksom
upp och lasta om så här, eller är det rolig typ av körning det här också? Det här, alltså för mig kvittar det. Jag vill ju vara i skogen. Ja. Jag kör ju timmerbil för att jag vill vara i skogen och köra kran och ligga och tugga asfalt. Det är ju inte... Det är inte din grej liksom. Nej, nej. Nej, men vi ska kranas lite igen då. Vi kikar lite. Vi hoppar upp i kran. Ja. Det var Lasse 2 av 3 där då. Nu ska jag Amanda ner och krana över det här lasset på släpet. Hon får ju på, ja, 2 last kan man säga på släpet då. Och sen ska hon upp en gång till och hämta ett lass som ska vara kvar på bilen då. Så att det är alltså så här en omlastning funkar. Coolt. Ska vi se? Nej. Lite sallad. Här har du en kola. Men alltså, du har ju hela... Jag har faktiskt inte så mycket mat. Den här är ju, det var ju någon som stressade iväg mig lite här. Karins lasagne. Jag tänkte säga, är det den klassiska Karins lasagne? Ja, men det är bra. Men här är ditt kylskåp. Ja. Vad var det här då? Det var papper. Okej, okay. Det är inget spännande så. Kläder, Hancock-kläder, reklam. Ja. Och så är det mikron, och så är det lite mer papper och kontorsgrejer där i. Gifflar, det är gott att ha. Gifflar är bra. Sånt här äter man ju mycket. Ja, nudlarna, ja. Just det. Ja, väldigt bra att ha. Och sen är det bara ännu mer kläder här i. Ja, liksom i, ja. Men hur gör du med sängen då? Ja. Alltså, bäddar du ut den och mer? Drar du fram stolarna? Nej, ja, jag brukar fälla bak dem. Eller fram ja, lite. Just det. Ja. Så att den behöver inte vara hela vägen mot sådär? Nej. Sover, kan det vara att du sover i skogen till och med? Ja, om det finns något bra avlägg där man kan stå lite i sidan. Ja, just det. Och sen har du så du drar för... Ja, jag drar för de här gardinerna. Ja, inte... ja, men de går fram också? Ja, eller? Hela vägen runt. Ah. På andra sidan. Va? Det känns på att alltså, det är ganska mysigt. Ja, det är väldigt mysigt. Och så med belysningen och... ja. Vad är det man saknar då? Om man liksom bor... När man ligger ute och sover i lastbilen? Ja. Nej, ingenting. Men typ en toalett? Ja, men toalett klarar mig sig utan. Det är ingen som ser den här i skogen. Det är en dusch då i så fall. Ja, precis. Den är lite svårare. Ja, just det. Du somnar här utan problem liksom. Ja, herregud. Jag sover ju bättre här än hemma. Alltså. Ja. Men hur var det nu i dagarna när det har stormat och åskat ja, och regnat? Ja, men då sover man ändå bättre för då gungar det lite och det smattrar på taket av regnet. Det är lite mysigt. Idag. Ja, men det blir ju väldigt. Och så är det litet och varmt och skönt och ja. Men hur många, ja men har du någon slags som någon dieselvärmare något som står och går? Ja, jag kan ha på det. Ja, just det. Ja. Men nu behövs ju inte det. Jag tänkte att det hoppas. Kanske blir ganska varmt. Och... ja, men det blir det. Det blir det. Så att det, ja. Men hur många nätter kan det vara att du ligger ute då? Oftast kör jag 5 dagar i sträck då. Ja, just det. Så det blir 4 nätter. Ja, just det. Men är det inte rätt skönt efter liksom 6:e natten att få byta ut det här ja, mot sin egna säng? Ja, eller? Jo men det är ganska skönt. Det blir ju, lägenheten blir väldigt stor och det är väldigt ja. Skönt att ta en dusch och bara landa hemma lite. Ja. Jag köper ju oftast, eller mycket smörgåstårta. Jag köper ju nästan en smörgåstårta i veckan. Jaha! Så att bjuder någon mig på smörgåstårta så är det liksom bara, nej det vill jag inte ha. Det är vardagsmat för dig. Ja, det är vardagsmat, det har okay. Jag nästan förätit mig på. Nej men jag vet, alltså det är mycket Karis lasagne, mycket färdiga rätter, ja. Sån här frys, eller såna frystorkad mat, ja, nudlar precis. Som det bara häller i vatten och sätter i mikron och ja. Det men vatten då, har du vanlig... Ja, då har jag med vatten. Men du har bara en vanlig flaska liksom? Ja. Ja, just det.
alltså det verkar ju väldigt mysigt. Så, ja, men alltså det är det är väldigt mysigt generellt i en lastbilshytt, mm. och speciellt när det ser ut så här liksom. Ja. Så det är klart att... Men detta är hemma för mig. Ja. Det... Ja, men du sover ju, mer nätter här än vad du gör hemma i lägenheten. Det är min tanke att starta åkeri väcktes ju redan för 3-4 år sedan. Mm. Och då började jag spara pengar, för jag kände att liksom, ska jag köpa en bil så vill jag kunna köpa en bil och köpa en ny bil och bygga den så som jag vill ha den. Och även känna att jag har en stadig grund att stå på ekonomiskt. Mm. För att ha alltså ont om pengar, eller vet att man känner liksom stress att man måste köra in ett visst belopp varje månad och hit och dit, eller så, eller att det blir lite lugnare som det är nu när det regnar så mycket, att det begränsar framkomlighet på vägar och allt sånt, och behöver inte jag känna en stress att jag måste köra för annars går det inte runt. Ja, just det. Utan att ha den tryggheten, det är guld värt verkligen. Så att, och det är ju tack vare att jag har tänkt tanken och drömt om det ganska länge, sparat pengar, minskat på utgifter, jag har ju sålt mina hästar, jag har lagt av liksom att träna och tävla och aktivt och sålt mina bilar, alltså alla leksaker som man har haft liksom, som har kostat pengar och liksom minskat mina utgifter privat. Mm. För det här blir ju som, i alla fall för din del, det här blir ju en livsstil liksom. Mm. Det är ju inte blir bara det. Åka till jobbet och sen åker man hem och... Nej. Så det är mer rekommendation att inte stressa in i någonting. Ja. Och att ha en stadig grund att stå på ekonomiskt är, det är väldigt tryggt. Och det är väldigt Men kan det vara en bra idé att liksom ha provat att vara anställd först och köra till bilen? Ja, absolut. Det, man behöver ju knyta lite kontakter och veta vad det är man ger sig in på. Mm. Ha lite koll på läget. Finns det något i allt det här som du hade gjort annorlunda? Om du hade fått göra om det? Nej, faktiskt inte. Nej. Vill du ha 5 bilar och liksom 7 alltså anställda? Alltså jag hade velat ha, jag vet inte riktigt, alltså det är svårt att säga. Men det är klart att jag vill ha fler bilar. Ja. Men hur många, det vet jag inte, och det beror på, jag vet inte vart jag vill bosätta mig någonstans heller, och därför känner jag att... Ja, just det. Jag har ingen panik heller liksom, och då kommer man ju tillbaka till det. Visst, jag hade velat köpa en till bil nu, anställa och mer körning, och, men någonstans så får jag ändå ta några steg tillbaka och tänka så som jag gjorde innan jag skaffade den här bilen, att bygga upp en stadig grund. Och det är där jag är nu då, att man fortsätter att bygga upp den här grunden när man har bilen. Så nu har man gjort åt mycket pengar och behöver liksom bygga upp en buffert igen. För att känna den tryggheten som jag kände när jag plockade ut den här bilen då, när man anställer en chaufför till och köper en till bil. Det känns som att det är väldigt mycket värt det, att ha den tryggheten. Men det måste vara en häftig känsla om du bara liksom stannar upp här, här och nu liksom. Ja. Och känna att du har kommit hit och liksom kämpat för det så länge. Ja, det är väldigt, det är fortfarande overkligt. Ja. Det har varit en resa. Ja. Det har det varit. Är det något du skulle rekommendera andra, kanske inte just hela starta eget biten, men just då, om man är sugen och liksom börjar köra lastbil? Och... Ja, absolut. Det... Främst timmebil. Jag tycker det är just att man kan köra när som helst på dygnet. Ja. När som helst på året. Ja. Det, alla sovverk är ju oftast öppna. Det är inte ofta dåligt stängt. Så att det gör ju också det väldigt att man kan vara... Om jag tar en dag ledigt idag eller jag kör imorgon. Det enda man har ju att anpassa sig efter kör och vilotids reglerna. Just det. Men det... Men annars är det ju väldigt fritt. Mm. Att vara ute så här, det är ju väldigt härligt. Mm. Lugnt och skönt. Mm, verkligen. Ja. Det är så att absolut, jag rekommenderar detta yrket. Det är kul att se. Spännande att få åka med lite grann på sommaren också. Inte bara se hur det ser ut på lite vinter. Ja. Ja. Det är lite mysigt att det äntligen börjar bli lite mörkt i alla fall. Ja. Nej, men så där hörni, Amanda håller på att krana på sitt det sista på släpet, och sen ska hon upp en till vända i skogen och fylla bilen igen då. Men jag tror vi säger tack för nu, och kul att ni har tittat. Ni får jättegärna in och följa kanalen och kommentera vad ni vill se i nästa avsnitt. Det här var spännande det. Hej.